Jag springer inte jävla mycket längre. Det känns som att jag är färdig värmla i alla Ska de börja 10 över kan de ju börja med lite, ska de köra lite snabbare. Jag kan filma så kan du ta. Får de göra så? Jaha, de gjorde inte dropp. Får jag träna lite? Vem sparkar då? Hallå? Absolut, absolut. Det är jätteroligt. 2 minuter till upplastning. Jag trodde det mer skulle bli någon kul. Nej, Seven säger ju mycket snabbare så att det rör sig. Thank you.
Okej, killar. Bollar, vattenflaskor. Varsin vattenflaska, ta med bollarna. Men killar, det är lite skit och skit. Varsin vattenflaska. Jag inte! Var med Anja. Ja! Frida! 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 Bra! Bra! Spela kort! Bra! Bra! Bra Moa! Bra Moa! De är där. Vem leder? Beatrice. Hej Bea. Nej, jag står och filmar match. Ja. Nej, jag vet inte vad Stefan är om han tittar på matchen. P18 spelar just nu. Så jag står och filmar en P14 match eller tjej match. Är det ingen fara? Han kommer för vår match börjar halv, så han kommer hit förr eller senare. Ja, det ska jag absolut göra. Okej. Okay. Tack. Hej. Hej. Okej, gå ihop två ungefär lika stora.
Vad är som ni vill, grabbar? Det kommer att få kul i början. Det är 20 sekunder kvar, sen gör det ut. Ni vet precis hur de spelar. Ni har spelat dem två gånger redan. Okej? Okay? Ni kommer att ta er vid trupen i början. Det är det de kan. Det ska de inte få. Hur går det för tjejerna då? Okay? De ska vara med blandlag. Jag ser det verkligen ganska helt. Det ska bli en väg från början. Det är lite Enköpings och Eriksunds lag som spelar, fast som Enköpings spelar. Så har sig Enköping. De har några Enköpingsspelare också. Ja. Det skulle vara svårt när de har fel tröjor. Motståndarlagets tröjor. Ja, exakt. Ja, det är så. I den här sporten är det ju så. Ja. Man blandar och gör. De är vana med det som små barnspel. Att man spelar sex mål. Bäcka rock, klung hand och resten av linjen. Vi spelar hitåt, killar. Ja, mot Enköping. Jag tycker det alltid är lite extra spännande. Ja, det är det. Varsågod, kör! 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 Det är lite tangen att de har inte vunnit så mycket mot oss sen så ett och halvt. Nej, just det. Vi förlorar finalen i Vänersborg snöplig. P18 slog Enköping. Ja, det är den båda sina. Ja, vi vinner mot Uppsala också. Den ligger där borta. Vi är högtalaren. Har du pollenallergi i tarbetet? Jag ska kolla. Du behöver ta lite här sena. Ja, Rebecka! Grabbar!
kör vi en klubb. Vi börjar som ett samma upplägg. Samma gäng också. Jag vill inte. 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 Jag